Rätta till glasögonen. Baddräkten, badmössan. Det som har blivit bättre är ju de små detaljerna för Sara. Snabbare ifrån pallen och framförallt en bra uppgång. Och så har tekniken finslipats ytterligare. Hennes genombrott kom ju på fjärilsim, men på 100 meter. Hon vann ju EM-guld 14 år gammal redan 2008. Och första VM-guldet kom 2009. Världsrekordet alltså 25.07. Saras försökstid 25.23. Bra start. Bra från pallen. Mycket bra. Första simtaget efter 12 meter. Klar redning efter 15 meter. Ser väldigt bra ut. 20 meter kvar till mål. Ännu ingen andning. Det går riktigt fort här. Det här går fort. 25.07 är världsrekordet. Hon kostar sig inte på någon enda andning. Hon kör hela vägen in i kaklet. Vi har en fantastisk världsrekord. Det är helt otroligt. Det är fenomenalt. Det är 24.43. Mina damer och herrar. Det här är historiskt. Det är ingen putsning. Hon slaktar det gamla världsrekordet. Ja, det är helt sanslöst. 24.43. 24.43. Det är helt otroligt, helt otroligt. Det lönar sig att spara på andningarna. Ja, verkligen. För första gången simmar hon distansen utan att andas en enda gång.